är i Kukkolaforsen i Torneälven som de här kanotisterna tränar inför vad som kallas världens hårdaste kanotmaraton, Arctic Canoe Race, från Kilpisjärvi vid Treriksröset till Tornio vid Bottenviken. En tävling som går längs de tre gränsälvarna, Könkämä, Muonio och Torneälvar. Ja, vad tyckte ni? Ja, det gick ju ungefär som vi hade planerat i alla fall, tycker jag. Det som var svårt, det är att se över Forsnacken. Var det ni gick i, var det långt upp? Ja, det var ganska tidigt. Vi gick bra och undvika med stenarna nära paten, eller? Nej, vi var ju mitt i och åkte, så det var ingen fara. Men det gick bra med stenigt. Ja, det är bättre fart den här gången, mycket bättre fart inledningsvis. Men sen måste ni in över mera på den här kanten. Vi gick långt ner då när vi skulle... Ja. Jag höll inte upp tillräckligt. Man får nästan gå lite tvärs över där. Ja, vi försökte. Älvarna förändrar sig ständigt. Vattenståndet varierar och därmed svårighetsgraden på forsarna. Så på vägen upp till start i Kilpisjärvi besiktigas älvarna noga. Jag tycker det känns längre år nu när man åker och kollar i förväg än vad det gjorde i fjol. Kör ända nerifrån? Ja, när man kollar in varenda kilometer här, då börjar man ju fatta vad långt det är egentligen. Var den här sträckan i fjol, va, som vi hade låg och körde tre stycken på bredd hela tiden, va? Det går ju bra om vi kunde vara där uppe vid nio snåret senast vid Pettikos. Och sen rulla fram på lördag morgon till Kilpisjärvi. Hur mycket mitt i natt räcker du anken och nåt? Jag går inte bättre. Men ni klarar ju inmätningen, var det svårt? Nej, det är klart, viktigaste är ju att vi håller längdmåttet och det gjorde vi ju på 6,5 meter. Sen har vi ju ingen gräns i våran klass, den behöver ju inte, den får ju vara i princip hur smal som helst, men våran ligger ungefär på 75 centimeter och det klarar den ju lätt. Det var mycket säkerhets... detaljer också. Ja, de är noga med det där. De tog ju och stoppade en satin tyngd på flytvästen och kollade att den klarade den vikten då. Och sedan så gick de ju igenom, vi har ju en väska med specialutrustning då, med första hjälpen och lite extra vätska, en astronfilter att kunna lägga om oss om någonting händer då. Ni kör alltså en kanadensare. Vad är det som utmärker en kanadensare i första hand här? Ja, man kan säga att man driver fram det med en enkelbladig paddel. Och dels också att här på den här tävlingen då så har alla kajaker, de har roder i princip, utom störtloppskajakerna. Kanadensare får ju aldrig ha ett roder. Men de är sinsemellan helt olika allihop, tror jag. Det finns ingen som är den andra lik. Nej, ja, det är en bred flora här och det beror väl på dels att många av de utländska paddlarna vet inte vilka svårigheter de kommer att få här. Mm. Och därför så har de en del med sig kanoter som ska klara både de våldsamma vattnen naturligtvis, men kanske lite långsamma på släta sjöar skulle jag tro. Det finns K1 och K2 också med i kvarnen. Vad är en K2? Vad utmärker den? Ja, det är en tvåmanskajak och som skiljer den från kanadensaren, det är att man har en dubbelbladig paddel. Mm. Sen sitter man lite närmare varann och så har man ett roder. Det är samma längd. Går det snabbare med en sån? Ja, K2an det är det snabbaste som är med i det här loppet. Ja. Det går ganska fort. Sen finns det olika K1er också? Ja, det finns dels sådana man använder på bantävlingar, vi kallar dem sprintkajaker. Och så finns det de vi kallar för VVR, Wild Water Racing, störtloppskajaker som är lite mer bulliga i formen, lite mer bara. Och något kortare som är gjorda enbart för att gå fort rakt ner för en fors. Tarja. Nu jävlar!
kom Kilpisluspa, det är en stenig fors som man har en obligatorisk bärning på. Man bär 800 meter över en blöt myr. Och det är ganska brått neröver. Man får klaffsa neröver myrarna där med kanoten på axeln. Vår kanot, den väger drygt 30 kilo. Lammas, det är normalt en jättekul fors. Den är drygt 4 kilometer lång. I det här vattenståndet som är ett par dagar under normalt liknar lite grustagspaddling ibland. Sen när vi kommer till slutet utav Lammas, då är kanske inte koncentrationen på topp. Och sen sitter man då med solen och ögonen. Då klarar man inte att hålla den linje man har tänkt, utan vi kommer vid sidan av. Att gå runt i en fors är ju inte farligt, därför att vi har den nödvändiga säkerhetsrustningen. Vi har hjälmen, vi har flytvästarna och vi vet vad vi ska göra. Det gäller att så fort man går runt, ta sig upp till vattenytan, och det sker ju nästan automatiskt, ta tag i kanotens bakända och flyta med. Är det grunt, då gäller det att så fort som möjligt få in kanoten till kanten. Vi gick runt i Lammas Kosk i år, och från det att vi gick runt och till vi hade tömt kanoten och var i igen hade det gått mindre än 3 minuter. Så man behöver inte alls tappa så mycket. Ja, att springa med kanoten i 4 kilometer, det är tungt, men det gick ganska bra, trots allt. Vad tror du? Ser det bra ut här? Det ser väl inte så blodigt ut här ute? Nej. Tack! Har ni tjänat någonting på det här, tror ni, grabbar? Ja, vi får se i alla fall att vi får dra på ben. Utan... Ja. Jag motionerar lite. Jag vet, vi har i alla fall en hel kanot nu. Så vi har väl sparat det. Det är väldigt stenigt, lite vatten. Men det väntar alltså till slangen. Men det var skönt spring. Ja, det var härligt. Ja, men ni gjorde det bra. Vilken stil. Det gick ju så bra så. Är det snabbt solbrillen? Va? Snabbt solbrillen? Jaha, vi ses i Petike. Okej, vi ses. Lycka till. Welcome to the first rest place. Härligt grabbar.
Kämpe. Det är bra. Då är jag tar mot den här killen. Kan ni tömma lådan? Ja, visst. Kolla hur långt det är härifrån till tornet. Nej, till Karesuando. Till Karesuando? Det beror på om ni ska ta samma väg som jag tar, eller om jag tar landsvägen. Naja, men nu har vi paddlat mer än drygt hälften. Ja, har, ni har paddlat 79 kilometer tror jag eller någonting. Oj, det har ju gått fort. Fort, det har gått jättefint. Jag tror att det är något, att det ligger där omkring. Leder vi? Tyvärr. Hur många K2 har vi före oss? Ni leder på att ni har sprungit mest och bäst. Ja, men det var väl inte så många som sprang. Har det varit en hård öppning på den här tävlingen? Ja, det är så grunt. Så lite vatten. Det blir så förskräckligt tungpaddat. Jo, men det har varit en hård öppning. Det är några brittiska kanotister som är väldigt duktiga som har dragit upp tempot. Det började på ett betydligt fortare än förra året. Och sen försökte vi nog hänga på också. Och, ja, det gick nog lite väl fort ett tag, tror jag. Och sen var det rätt skönt att springa lite. Men vi har ju sprungit mer, för det är ju så grunt så vi har varit ur kanoten 2 gånger och dragit den över sandbanken. Det är besvärligt. Det tar alldeles musten ur den, de där långa, grunda partierna. Det är fruktansvärt jobbigt. Det är inte forspaddling i egentlig mening. Det är mer stenrösen med lite vatten som rinner under. Men ni är hela och i bra kondition och kanoten är hel. Ja, med gott mod. Inte så farligt som det ser ut. Nästa dag är de brittiska kanotisterna igång igen, fast i reservkanoten. Welcome to the goal.
av. Släpp. Igår såg det inte ut som om du skulle vilja fortsätta. Hur känns det nu? Ja, det känns inte som att jag skulle fortsätta nu heller, tror jag. Vadå då? Vad känns det värst? Ja, det är väl häck. Ja. Men annars eller? Ja, det är lite stelt överallt. Men ni ska iväg nu? Ja, det är bara att köra. Hur känner du dig? Stel. Vi använder oss av en teknik som man brukar kalla för power paddling. Det innebär att vi tar inte styrtag i vanlig mening utan vi byter sida. Det ser lite primitivt ut men det är faktiskt kraftbesparande på långa distanser. Vi tar 8 tag på var sida sen byter vi. Samtrimningen den kommer bara genom en massa mil tillsammans. Och det är en fördel när man åker en sån här kanottävling. Och man känner varandra väl innan. Och jag tror att man bör välja en partner som man tycker är trevlig, hygglig och snäll. Det är mera viktigt det kanske än att den partner du tävlar med är världsmästare eller något liknande. And the paddling time for today is 40 minutes 50 seconds. Yes, and Parinai coming to the Swedish C2 winning. Yeah. Okay. Every year. Great. Har ni tagit en betryggande ledning nu? Nästan 45 minuter efter 2 dagar. Mesta tog vi igår då. 40 minuter, sen 2-3 minuter idag. Har ni visat var skåpet ska stå? Kommer det att stå kvar? Ja, det får hoppas vi hoppas i alla fall. Finns det någon chans att ta in så mycket på de 4 etapper som är kvar? Ja. Skulle alltså... vara om man blir sjuk då. Mm. Kanske de andra chans, men annars är det svårt. Mm. Nästan halva loppet är gjort nu så att... Mm. Varför kör ni ett sånt här långt maraton då? Kurt säger åt mig att göra det. Ja. Jag vill vinna en guldpaddel. Ja, vi var med förra året också. Ja. Och, ja, vi kom sexa då. Vi var ganska nöjda. Va?
Vi har gjort en del taktiska missar då. Det har vi liksom reparerat. Ja, de har vi fixat till. Det mesta har vi reparerat redan. Ja. Är det en stor tävling att vinna? Ja, det är i alla fall en svår tävling att vinna. To be able to do anything with this kayak? No, not anything, but a lot of. It's very safe. Yes, that's that kind of kayak is. How come that it is so safe? Because that kind of kayak have a high volume, and this very bright, and the shape of this bottom is flat. Yes. Not the same shape